Omfattande protester skakar Frankrike efter att 17-årige Nael sköts ihjäl av polis i tisdags. Natten till lördag plundrades butiker och fordon sattes i brand. Trots att 45 000 poliser satts in för att stoppa upploppen. Över 2 500 bränder har rasat landet över. Aftonbladets krönikör Johanna Frendén finns på plats i Arcueil. Ett av de områden i Paris där det varit som mest oroligt. Hur skulle du beskriva natten? Nej, men den var stökig här i Arcueil söder om Paris. Liksom den var på många ställen runt om i Frankrike. Det har ju framförallt varit Lyon och Marseille som varit utsatta för kraftig vandalism den här natten. Men även som sagt här i Parisförorten och i Paris innerstad har det varit omfattande skadegörelse och en hel del smällare, fyrverkerier och brända soptunnor och annat. Så att det ligger mycket oro i luften skulle jag säga runt om i hela landet. Ja, under lördagen här så begravdes ju 17-årige Nael som alltså sköts ihjäl av polis i tisdags. Vad är bakgrunden till att det här fallet väckt ett sådant ursinne? Jag tror att det till stor del handlar om identifikation, igenkänning. Väldigt många av de väldigt unga som deltar i de här kravallerna är jämnåriga med Nael som dog. Många känner att det hade kunnat vara jag. Det finns också en lång historia av övervåld från fransk polis mot just ungdomar med invandrarbakgrund. I Naels fall då från Nordafrika men även från resten av Afrika. Det är ju de största invandrargrupperna här. Och det väcker otroligt mycket ilska och frustration tror jag av det skälet. Men man ska också komma ihåg det att Frankrike är ett land med stora sociala skillnader och stora sociala problem. Och en ganska så etnifierad sådan problemsituation också. Det är inte första gången detta händer. 2005 var en liknande period av den här typen av upplopp och då var det precis på samma sätt två unga pojkar med invandrarbakgrund som dog i samband med en polisjakt. Det är helt enkelt ett återkommande problem eller en situation som redan har inträffat tidigare i Frankrike. Ja, bara under natten mellan fredag och lördag så greps minst 1200 personer runt om i Frankrike. Och president Macron skulle gjort ett statsbesök i Tyskland under söndagen, men det har nu ställts in på grund av de här oroligheterna som skakar landet. Vart är den här situationen på väg egentligen? Ja, ingen vet väl riktigt det och det är klart att det bygger på den här oroskänslan att det här är ju till skillnad från kanske tidigare protester. Det har varit mycket de senaste åren och mycket under Macrons mandat. Men till skillnad från de gula västarna och till skillnad från de omfattande protesterna mot den här pensionsreformen då som höll på fram till alldeles nyligen så är inte det här på något sätt en grupp som har formulerat några krav utan det handlar mest om en sorts frustration mot samhället och livsbetingelser på många sätt som gör att det är svårt att veta. Det finns heller ingen talesperson eller liknande såklart utan det är svårt att veta vart situationen är på väg. Det man kan se att det har pågått nu i 3-4 dagar snart och det har inte lugnat sig och därför ställde väl Macron in det här statsbesöket. Han kände helt enkelt att han behövdes på plats för att göra vad han kan för att lugna fransmännen och få grepp om situationen. Ja, vi ser ju här på bilderna, alltså det är bilar som brinner på gatorna. Det är stora mängder folk som är ute i de här protesterna. Efter den här stökiga natten och de här fyra stökiga nätterna egentligen, hur förbereder man sig inför kommande natt? Det som man har gjort här i Parisområdet är ju att man stänger av delar av kollektivtrafiken då, spårvagnar, bussar bland annat. Redan klockan 21 ikväll och man har också aviserat att redan någon timme innan dess så kommer det glesas ut. Det var samma sak igår natt. Detta är ett sätt att försöka kontrollera då flödet av människor. Det finns också enskilda kommuner i Paris, eller i Parisregionen ska jag säga, men i Frankrike som har tagit till det ganska drastiska åtgärden med utegångsförbud. Man pratar i en del tv-program här till och med om att man ska återuppta det gamla undantagstillståndet som har gällt här under, inte minst under
åren där det har varit mycket islamistisk terrorism i Frankrike. Så att det här är några av de åtgärderna som har tagits till just nu. Vi kan nog förvänta oss mer om det här fortsätter. Tack så mycket för den rapporten, Johanna Frändén. Var försiktig där ute, ta hand om dig. Och vi kommer såklart att fortsätta händelseutvecklingen runt om i hela Frankrike. Håll dig uppdaterad på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.